Ja, jag har tänkt på integrationen i svenska här i Finland och jag tror att för mig personligen det gynnade mig. På så sätt att från början jag tyckte att jag pratar det här språket och jag väljer helt enkelt det minoritetsspråket i Finland och medvetet jag anmälde det i myndigheten att min kontaktspråk ska vara svenska. Så jag gjorde det väldigt aktivt. Så med myndigheterna kontaktspråk är alltid svenska. Och jag tog medborgarskapsprovet också på svenska så jag gjorde lite poäng där. Så för mig svenska är viktigt, jag skulle kunna rekommendera det att integrera sig på svenska men också det är viktigt att kunna finska. Svenska har öppnat den nordiska världen för mig och jag tycker det har varit ett jättestort plus också i mitt jobb när man far på konferenser eller man kommunicerar med kollegor i Sverige, i Norge också i Danmark. Jag märkte att det har bara öppnat upp den nordiska världen vilket jag hade inte riktigt tänkt på det tidigare. Man knyter kontakter på ett helt annat sätt märkte jag. Och det lite överraskade mig. Så det var lite bonus tyckte jag. Jag lärde mig svenska på grund av att jag flyttade till Ekenäs och jag jobbade på museet och där hände allt på svenska. Och jag kunde finska så jag var helt sådär i varje möte var jag okej, nu är det min tur att jag vill berätta det här. Och då hoppade jag dit att okej, nu är det det är min tur. Och jag berättade vad jag hade för ämne men jag märkte att jag verkligen behöver lära mig svenska. Och sen träffade jag min man, eller tidigare men i alla fall. Och jag tänkte att okej, hans familj pratar svenska så varför borde jag prata finska med dem? Så jag bara började så här lära mig svenska. Och det tog en lång tid för att jag studerade då kanske 6 månader sådär då och då. En timme varje andra vecka eller så. Och det gick bra. När det gäller just den här frågan om integration och kan man integrera sig på svenska och sådär. Så jag ska nog säga att de flesta invandrare brukar nog ha någon slags fel uppfattning. Man tycker att vad ska man göra med något språk som talas av bara få människor och sådär. Men jag tycker att man ska nog våga prova sig fram och läsa till exempel svenska och säga att det finns många olika ställen i Finland där också man kan använda egentligen svenska. Så jag har till exempel inte enbart varit i Narpes men också då jag var i Åbo. Jag märkte också att det fanns några människor i Pargas till exempel och sådär som talade svenska. Alltså där. Men sen också, några har varit i Ekenäs till exempel, de har olika skärgårdsplatser. Så att det finns nog möjligheter att kunna på något sätt använda svenska. Och sen också en sak som jag märkte är att då svenskspråkiga finländare också när de märker att någon som har invandrarbakgrund läser svenska, de är också öppna på något sätt och är villiga att hjälpa just med de här kontakter och på det sättet. Men förstås ska man inte glömma bort finska. Så om vill man vara självständig och lite mera, ha lite mera större ska vi säga, möjligheter, förstås kan man lära sig också de här olika språken. I chose to learn Swedish because when I moved to Vasa, all my surroundings were in Swedish. I came to study to a Swedish school. My partner speaks Swedish and his family, and then I happened to start hobbies and meeting people in other places that they were also starting to study Swedish. So I found myself in a Swedish world, so I had to learn that. Jag skulle säga om man bor här i Österbotten att det är ganska viktigt, det är nästan obligatoriskt att kunna svenska. Såklart det beror på vad du vill jobba eller vad är dina mål. Men till exempel en person som är en läkare eller om du vill jobba på service, kundservice, eller du måste kunna både och. Och det är ganska viktigt med svenska. Inte vet jag, så jag tycker
alltså förstås när man kommer från Åland som är 100% svenskspråkigt samhälle liksom, till huvudstaden, så det kan kännas liksom att svenskan funkar inte längre, liksom, att det inte är så pass i stora vänner här. Men igår snackade jag med min hälsovårdare och liksom, hela samtalet på svenska och till och med liksom, när jag vill prata om känslor exempelvis, och det är mycket trevligare liksom, att kunna göra det på ett språk som du härskar väl än att försöka liksom, hitta sig fram med finskan eller något sånt. Så, speciellt om man är här liksom, i fasta Finland, så det är bara liksom att använda din svenska om du kan.